välkommen till en ny video. Idag är det sjukt varmt, men man ska inte klaga. Gött. Idag då? Det här såg ni förra, om ni har sett förra videon. Det här ska bli soffa och det ska bli byrå, typ. Taket är klart. Sånt, bra. Så nu har jag börjat skissa lite grann på köksdelen. Jag vet inte om det syns ens, men om ni fattar någonting för den delen, för jag fattar knappt vad jag skriver för någonting. Jag har gjort två olika. Spisen på höger eller spisen på vänster. Och vi kör spisen på vänster för att sängen blir ju här och det kommer ju skvätta massa fetta äckar i sängen. Så vi kör spisen på vänster då. Diskon på höger. För kylskåpet finns det redan uttag för, så där får stå där det stod innan. Så här blir det då. Spis och handfat. Blir det? Tror jag. Ja, och här är handfatet. Har vi fått hem. Så blir det då. Men det blir ju inte bara att göra ett hål och sätta ner det, utan det är klart att det ska bli special. Kan ju inte ha som alla andra. Men det får ni senare bli av. Det tänker jag inte skvallra om. Och sitter jag och babblar som vanligt. Nu ska jag ta och såga lite så det blir lite gjort. Det är inte så kul att titta när någon sågar det, men ni vill väl se vad jag gör kanske. Så vi filmar lite grann i alla fall. Brukar jag så här för underlätta eller underlätta, jag vet inte. Det känns som att de blir mer exakt. Sätter de här så att de är jättebra. Så att de är fin så här då. Så, millimeter exakt. Drar jag bak dem och så drar jag ner klingan. Och så trycker jag den mot klingan, klick. Och så håller jag fast den under med klingan. Tar bort den och så såg jag, då blir de exakt på millimetern. Och så slipper man hålla på och mäta och rita och ha sig och hoppas på att man tar på millimeter på sträcket så blir det. Nej. Så jag tycker det funkar bra. Tips, jag vet inte. Så där, har jag kapat upp det här försöket. Bitarna uppmärkta, vilka som är vilka. Så här stort blir köket och bänken. Så här ser det ut just nu. Så här är ju så här. Här ska ju julhuset vara. Dink, dink. Så nu om jag ska lyfta in den, så får vi se. Eller får jag se om han passar. Så vi lyfter in den och kikar. Nu har du tankevurpat. Här har jag såklart, jag vet ju att här är julhus, men jag tänkte inte på att den här skulle hamna utanför. Annars tror jag det blev ganska bra. Det är sådär då. Så här är det avgas för kylskåp och grejer då. Det är en till ventilationslucka här nere som jag inte har, som är, ska kapas upp från utsidan. Jag har köpt nytt galler så det ska kapas upp lite större. Och så spisen då. Så här blir det då. Köke, soffa, bänk så här då. Och sängen. Så, det var allt för idag. Nu har vi typ ett kök i alla fall.
Nu ser man riktigt hur det kommer se ut. Vi får se vad som händer imorgon. Hej. Sådär, idag har vi varit i storstan. Bil och släp. Men det blåser så mycket så jag vet inte om det hörs någonting. Och det är väl ingen idé att prata. För att det bara låter illa. Men ni ska få se det här. Han har läckt till soffan. Så, den här vet jag inte vad jag ska ha till, men det tänkte det kanske är bra att ha något tunt. Får se om jag använder den. Med sån här till överskåp och sen behövs det lite mer till köket. Med panel, lister, ska sätta i fönstret. Bara hämta lite element. Jag har köpt lite madrasser. Två stycken ska vi ha till våran säng. Får prova med sån här då. Som att den andra var sämst. Och den här ska vi... Jag köpte den för jag tänkte ha den till ungarnas säng. Men jag tror vi har den här. Skäs under den och har soffan istället. Så vi får klart den först. Och vattendunk. Till köket. Färskvatten. Gråvatten. Så lite beslag till alla överskåp. Och en såg. Så där. Då ska ni få se lite grann hur det blir här. Om det är någon som har varit med på detaljer har du stuckit ut två rör här. De ska vi dra upp där igenom nu. Expansionskärl, så kör vi element på den här sidan och tillbaks. Och sen kör vi en vända med rör under sängen så det blir värme där underifrån också. Så här ser det ut då. Och vad ska jag göra nu då, tror jag? Ska jag fortsätta på soffan? Mm, det gör vi nog. Nu fortsätter vi på soffan. Får du godkänt? Ja! Där någonting då. Jag tänkte att det ska bli. Vi ska på ben och grejer här då. Så kör vi att så mycket man drar ut den här så hög blir ryggstödet. Så drar man bara ut sittdelen och så lägger man ner ryggstödet. Så blir det en säng och sen får man väl ha med en bäddmadrass att lägga på för att vi ska köra skinn. Samma som vi ska ha på golvet. Här i. Ja, jag visade det där med rutor på. Det ska vi ha i soffan. Sådär, nu har jag slipat alla de där. Gjort klart soffan. Den där är klar. Den där ska jag ge om. Vi tar bort en decimeter. Och så gör jag en decimeter smalare också. Så vi skyndar oss att bygga ett sånt innan det börjar regna. Pappa! Det där är stor bilen där. Thank you.
Det blev att göra klart den där istället. Som nu har gjort. Där blev det då. Fast nu står den upp och ner. Så vi kanske ska lyfta in den och titta hur det ser ut. Där då. Vi luckar här då. Så blir det hyllplan på de här. Fast de kommer att gå ända ut. Jag satte de här lite längre in så att de inte ska synas. Det blir nog bra. Ett lite större, ett lite mindre och ett ännu lite mindre. Då är den klar. Då ska den slipas och målas också. Så, då ska jag städa undan lite så går vi in och äter lite götta och kikar lite film. Så slipper vi lite och målar lite och grejer imorgon. Jag var ju och köpte madrasser till vännen. Två till oss och en tunga. Den tungan fick vi lite annan användning för. Så nu har jag skärt sönder den. Det är skuret kanske man säger. Här, där vi skulle ha golvet fram. Så här har vi första klar. Det är sitsen i soffan. Nu ska vi ha ett ryggstöd då. Så nu gör vi ett ryggstöd. Nu är snart klar ju. Där, nu har vi ett ryggstöd då. Snyggt där. Wow. Snyggare så hade det inte kunnat bli. Nu är madrasserna kapade. Redo för att läggas in på riktigt. Så nu blir sängen klar på riktigt. Och Bella ut och doen är på. Så snart ska ni få se resultatet på soffan. Det kommer bli så bra. Ses om en stund. Är ni beredda på det här nu då?